God morgon, det är försdag idag. Försdag. Vi är ute och ska fira pappan i huset. Lilian, ska fira pappa? Äter god mat? Ska du stå lite här? Äter tårta och sånt? Eller? Så ni får helt enkelt hänga med på våran. På våran dag. Nej. Det är högt igen. Mamma. Ja. Och mamma. Hoppa, man. Kom. Så. Så. Är det? Mamma har klack på sig. Ja, klackskor. Ja, du ser. Det kommer bli en bra vet du, bra sambo, vad säger man? Som är uppmärksam på allt. Bra sambo, sa du? Ja. Mamma. Du också kommer med en bra sambo. Mamma. Ja. Atlas. Vänta, kolla. Vad sa du nyss? Vad sa du? Pappa, sa han. Va? Det är en hel tid. Ska vi sätta oss på potten innan? Lian, behöver ja, du sitta titta. På potten? Kom. Kom, grabbar. Här, hit. Följ efter pappa. Nej, gott. Ja. Lite hand. Han har inte tid. Akta bilarna, ja. Ja, lampan. Vi är på Drottningholm. Titta jag. Och det är så dimmigt och så mysigt. Och jag ska ha en riktig mysdag. Där är vi. Ja. Nian. Pappa. Tack. Ja, precis. Pappa. Tack. Nej. Det är din, ja. Är det? Det är din kniv. Ska vi åka där vi åkte? Ja, det är bra kort då. Nej, det gör det nog inte. Bra, Atlas. Vi klarar stenar där, så frågan är om ni kommer klara det. Vad ska du göra med mammas plånbok? Kasta inte ner den. Ska du lägga tillbaka den? Ja, lägg tillbaka den, Atlas. Vilken fin dag. Ja, väldigt. Ja, då så. Nu drar vi och köper tårta. Tårta, kom och se. Nu är vi tårtan. Så blir det någon sån här. Guppet är att läsa. Vi kommer till en jättesöt lekplats jag brukar vara på. Ska killarna få springa av sig lite, eller Lian? Ja. Ja, kom. Ja, vi ska inte krocka hjärtat. Nej. Berg, jag måste man ringa då. Kom till pappa. De blir så himla här, för de har liksom som en, vad ska man säga, mini-stad typ. Med bageri och allting. Jag har inte de bästa kläderna. Klackar och grejer. Titta, en liten båt.
Titta där, kan du köra där? Titta mamma. Ah, ska mamma komma in? Titta mamma. Ja, mamma kommer. Okej, ska mamma hoppa in i bussen? Lilla, vart kör du oss? Ska du backa? Okej, backa. Ska du svänga höger? Nej, vänster blev det nu. Höger. Där, perfekt, perfekt. Och så vänster. Bra, Lian. Duktig där. Den. Ja. Där. Gå in här, Lian. Oj. Oj. Ska pappa köpa någonting? Ljus, ja. Pappa behöver lite dricka och bröd. Fixar vi killar, nu fixar vi. Kan man få lite bröd och dricka? Nu kommer vintern, älskling. Ja, det får man säga. Det är dags att hoppa vintern. Hej, Leon. Da! Da! Sjunger. Da! Titta där, ja. Da! Da! Mackorna, bröd. Borta den. Ja. Mata hästen och musen. Ja. Ja, du ska få köra båten sen, hjärtat. Hallå? Hallå? Va? Ingen som vill leka med pappa. Henne killar, det är pappas dag idag. Hallå, Leon. Lian. Beredd att leka i sanden. Så många gånger jag har fått höra idag att det är fars dag. Och då sa jag så här, ja, då ska du tacka Atlas och Leon. Och mig också. Jag kommer in på ett hörn också. Jag får tacka alla. Nu kan du köra. Nej, men som jag har sagt förut, att det tog en tid med lillebror och så. Jag har faktiskt spelat in videos som jag har sparat. Och även veckan och berättat det mer och så. För vi har ju helt enkelt gjort IVF. Alltså, herregud vilken resa det har varit. Och det var i våras vi gjorde IVF-en. Så att lillebrorsan är gjord på den vägen. Och grejen är den att vi skulle ju kunna, vad ska man säga, vi skulle kunna gjort det utan det. Men, vänta lite hjärtat. Är det smuts där? Ja, tvätta måste vi göra. Men vi valde att gå vidare och betala själva för det. Vi vill inte vänta längre. Så att den här lilla grabben i magen har varit extremt efterlängtad. Tvätta jag hjärtat. Så att, ja. Och jag kommer ju berätta mer om det. Om ni har frågor så bara fråga på. Så sparar jag alla frågor så kan jag ha dem till en video liksom där. Jag svarar på massa frågor och så. Så det är bara att fråga på. Så, ja.
ta bort smutsigt, ja. Men som sagt så har jag även spelat in. Men den hade jättesmutsen älskling. Så har jag ju spelat in video där innan. Även när jag liksom går på behandling och själva äggplocket, ägginsättningen, allt det där har jag liksom spelat in. Sätt dig där. Hoppa upp. Så ni kommer få se, för jag tycker så här, det är viktigt att man pratar öppet om det. Eftersom att de flesta är tysta om det. Vad ska jag nu då? Kanan. Okej, gå dit då. Så att på den vägen är det. Så att det var verkligen menat att det skulle vara lillebrorsan. Det skulle ta lite tid. Och skulle vara just han. Så, Så att vi har varit upp till Uppsala, Stockholm, Uppsala, fram och tillbaka. För det var där kliniken är. Och det blev, alltså, att vad ska man säga, eftersom att vi har ju barn sedan innan, så behöver man då betala det själv. Det är så jäkla fint det här. Ja, verkligen. Så måste man ju då betala det själv. Och så. Så att... Men alltså det är helt klart värt det. Men samtidigt så här, om man inte hade de pengarna och så. Alltså jag tycker det är så hemskt liksom att, vad gör man då? Då kan man inte göra någonting. Nej, det är inte så mycket. Alltså jag tycker det är så hemskt att det handlar om pengar, sånt här. Och jag är så glad att vi har haft den, hade den möjligheten till att göra en IVF liksom. Ja, det var skönt. Och eftersom att grejerna, vi gick på utredningen så innan, innan själva behandlingen, och då sa jag med den läkaren att det går ju att göra det, vad ska man säga, utan att man liksom, det kanske tar en månad, det kanske tar ett halvår, det kanske tar ett år, det kanske tar längre tid, man har ingen aning, men att hela tiden gå på massa hormoner och sen så liksom vet man inte riktigt när det är dags och vi vill gärna ha nu. Ja, plus att det kan ju ta 5-6 år också utan problem, för det var inte lätt liksom, för nej. Då hade vi inte behövt någon hjälp alls. Nej, så gud nej. Det var ju därför vi gick den vägen liksom. Ja. Åh, det är så fint. Ja. Nej, men verkligen. Så att men notan, alltså det är svårt att säga exakt vad allting blev. Ja, det är inte det priset som står på hemsidan direkt, men nej, det blir tillägg. Det är ju alltid något liksom. Alltså, det är ett par tusen för det här, så är det ett par tusen startavgift, så är det ett par tusen för det här. Så och utebliven arbetsinkomst och så, men 100 000 kostar ungefär. För oss. 100 000. Och då lyckades vi på första försöket. Ja. Och det var så jäkla skönt, för att jag har läst innan att det kan vara så att det kan bli på att andra försöket inte så ofta, att det sker på första försöket. Så då var det, oh, gud, så mycket tanke, men jag tänker att jag kan prata mer om det när man video. För att jag tänkte liksom att man går på massa hormoner, det är renovering. Alltså under hela den här resan så har vi liksom gjort en flytt, vi har flyttpackat, vi har rivit ut, vi har renoverat. Killarna är hemma på heltid. Ska vara den bästa mamma för dem. Plus att gå på en massa hormoner. Det är mycket med renoveringen. Så att, och sådana här videos. Alltså, massa videos kommer inte ut. Du jobbar heltid. Alltså det har varit mycket liksom. Men det är nu efterhand man liksom har insett mer shit vad vi har kört på. Det som familjen och så, som tänkte, de visste ju att vi ville ha fler, men de tror inte att det skulle bli nu med tanke på hur mycket jobb vi har haft och så. Och då sen så berättade vi sen den lilla detaljen liksom att det var via IVF också, och det är inte den enklaste vägen liksom. Så att vi har
Kör på. Ja, verkligen. Oj, oj, oj. Det blir tajt. Jag tror han kan köra in lite där. Ja. Så att, ja, det är häftigt. Så att, alltså jag kom ihåg liksom sen när, innan vi ska ta reda på kön och så. När folk så bara, vad önskar du för kön? Det blev så här, önskar jag för kön? Enda jag önskade mig var att kunna bli gravid. Så att den frågan behöver man liksom verkligen vara mer försiktig över liksom. Den lilla jäken i magen, han var så jäkla efterlängtad. Ja, verkligen. Och det är så mysigt nu att när det är en kille liksom, att man kan liksom skapa en bild av att, ja men nu man har storebröderna och så. Nej, så att det är underbart där. Nu blir det tårta. Och den är, jag kan tänka mig att några av er har mängder med frågor. Och de andra videosen som kommer komma ut kommer jag berätta hela resan och så. Eftersom att det var verkligen inte lätt någonstans att bli gravid med Atlas och Leon. Och vi var även medvetna om att det kommer bli antagligen kämpigt även med lillebror i magen. Att bli gravid med honom. Så att jag har liksom spelat in innan där och som en story, att jag berättar liksom allting ifrån start och så. Så att kika på dem sen när jag lägger ut, så kommer ni ha kanske svar på jättemånga av frågorna. Och sen så svarar jag jättegärna på era frågor och så. Men jag sparar alla era frågor och sen svarar jag i en samlad video och så. Eftersom att det var ju kämpigt även med lillebror och kämpigt med Leon. Men alltså det har varit extremt kämpig tid, mycket tankar och ja, det är svårt att beskriva liksom bara så här rakt upp och ner liksom. Men tyvärr så måste man typ genomgå en sån här resa för att verkligen ha förståelse över hur det känns innan jag gick igenom det här. De här resorna, både med Atlas Leon och med lillebror magen, så tänkte jag så här, ja men det ska, man ska få barn och så. Men man tänkte inte alls mer att det kan vara svårt för vissa, men inte liksom alla de här bitarna. Hur verkligen, verkligen, verkligen det är att gå runt med det. Och sen att proppa i sig extremt mycket hormoner, tabletter, sprutor. Så att jag vill dela med mig av allt det här, för jag hoppas verkligen att det kan hjälpa någon att känna sig mindre ensam eller ensamma. Så jag tycker det är ett viktigt budskap liksom, att få fram liksom, att vi måste prata mer om det. Det är inget liksom, annorlunda eller inkonstigt eller så, men de flesta pratar inte om det. Och jag tycker det är viktigt att vi som går igenom det, pratar om det, normaliserar det mer. Jag hoppas verkligen att ni kommer uppskatta de kommande videorna som kommer komma ut, och dela gärna de här videorna så det är som att då når vi även ut till fler, att normalisera det mer liksom. Det är viktigt faktiskt, och det känns jäkla skönt att berätta det också, eftersom att jag berättar ju allting annars liksom, men även berätta den där stora detaljen, för det är ändå en väldigt stor sak liksom att gå igenom liksom. Det blev lite saffrans buller också, att de såg så himla goda ut, och jag bara, känner bara måste ha dem.
Men alltså, först och främst, ser ni lillebror magen? Alltså, jag älskar att vara gravid, det ser ju himla mysigt. Och med, ska jag skära upp de här så förbereda till Atlas Lion. Och med Atlas Lion så gjorde ingen IVF eller så. Men det tog tid, vi behövde liksom ta hjälp liksom och så. Men det var liksom ingen IVF-resa där eller så. Jag behövde liksom, för jag hade varken mens, jag hade verkligen liksom ägglossning eller någonting. Så att jag behövde liksom äta massa hormoner för att få igång min kropp liksom. Men som sagt, allt det där kommer jag berätta mer om. Det här och de kommande är liksom våra mest personliga och ärligaste videos vi har lagt ut hittills. Så att jag hoppas verkligen att det kan hjälpa någon där. Det har redan varit några som har skrivit till mig när jag berättat att det tagit tid och så. Och jag vet själv liksom hur ensam man kan känna när man är liksom mitt i det. Och det är en vanlig känsla som man känner sig som extremt ensam i det. Men fast jag har världens bästa sambo som stöttar och finns där för mig, så det är så mycket påfrestning med alla hormoner och oro liksom, vad som, när ska det bli, ska det bli någon gång eller kommer det aldrig bli vi, eller så, det är så mycket liksom som går i ens huvud liksom, så att man känner sig ensam i det. Och vi valde att inte berätta för familjen eller så, bara för att vi ville liksom inte ha frågor om hur det går eller så. Då skulle man kanske känna sig stressad över det. Och även fast om de inte skulle fråga ett massa, så skulle man ändå känna sig stressad. För då går det så månad för månad för månad för månad, så händer ingenting liksom. Ja. Men det var väldigt skönt när vi väl berättade om graviditeten. Och vi även berättade om hela resan med IVF:en och så. Så var det verkligen liksom så här, mycket som släpptes från axlarna liksom, för att det har varit liksom en jobbig resa liksom, så att ja, det känns skönt. Tårspånen bara, mamma glömde. Titta! Ja, mamma ser att ni är så duktiga. Parkera. Parkerar du det, Atlas? Ja. Där. Bilar. Massa bilar. Men du har ju också bilar. Var är dina bilar? Nere. Nere bilar. Ja, nere har vi massa bilar, ja. Massa bilar. Ja, massa bilar. Kom och se på fickan i, Atlas. Vad ser fickan? Oj, vad många bilar har du i en ficka. Stilla älskling, vad ser jag? Vad filmar? Wow, vad många bilar har du i fickan. Där bilar. Har du bilar där också? Där bilar. En till bil. Min vän. Kan ni inte dela upp bilarna? Så kan ni få... Så lika mycket. Vilka fina rosor jag har fått av Robert då. Bara sådär. Superfina. Nu är det två sjuka killar här. Nej. Tutta. Titta Tutta. Nej, inte titta Tutta. Där Tutta. Där Tutta. Var ska ni komma ner i varv? Titta. Mm. Det
Lea, jag kom. Jag får inte mycket energi. Där. Jag ser att du sitter där. Oj. Oj. Alltså man kan springa runt så här en evighet. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och då spelar det ingen roll hur mycket vi... Sätta steg och räkna på. Då spelar det ingen roll... 40 000 steg. Ja, hur vår dag har varit. Hur mycket vi har sysslat om. Bra, bra Atlas. Bra Atlas, snyggt. Duktig det är, jag såg älskling. Jag ser att du gör rätt. Du gör rätt älskling. Nej, armbågen, armbågen. Bra Atlas. Bra, Leon. Duktig det är. Spring. Nej, armbågen Leon. Armbågen. Bra. Nu sover killarna. Nu ska jag och Robert kolla på film. Och bara mysa. Och jag sjöng till mig för Robert i morse. Fanns hans dag. Hoppas vi ses. Och glöm inte att prenumerera och likea videon. Så hoppas vi verkligen ses. Hej då.